See it in my eyes. This might be our last goodbye. Carrie, Carrie, things they changed, my friend. Whoa. Carrie, Carrie, maybe we'll meet again, again. Vet man jublar, då gör man så här. Kolla här, så visar man jublar. Du, om du visar hur man jublar, så visar jag hur man jublar. När du jublar, och så här jublar man. Akta hundskiten! Nästa vecka. Final med bland annat världspremiären på Europes nya video och en intervju med komikern Steve Martin. Det och mycket mer nästa vecka i Metropolis.